Lördagskvällens ritual, en digital kanal. De pratar om världen från stort till smått. Från politik till tarot, inget lämnas åt måfå. Från nyheter till stjärntecken, de reder ut att du inte hinner tänka. Vi bara undrar, vad händer här? Tarottanterna spår med kortens begär. I varje avsnitt en ny mystik. Vi bara undrar i vår veckorytmik. Konspirationer och nyhetsflöden, de gräver djupt, följer varje tråd. Med skratt och allvar de delar sin syn. Tarottanterna styr vår kvällsrutin. Konspirationer och nyhetsflöden, de gräver djupt, följer varje tråd. Goddag, ska du klippa gräset? Ja, Nu är det väl före din tid det är ändå. vårtecken. Snart dags att börja klippa gräset. Det måste vara en gräsklippare för pollenallergiker. Ja, det tror jag. Ja. Men alltså den kör ju ärenden och grejer också, så att... Nej, det är en future. 25 cent tar de för den också, Det är sen bra, det det, är rena fyndet. Visst är det konstigt? Ja, det behöver de inte klippa gräset. Det behöver man inte göra. Det är jättekonstigt. Att det såg, mården och allting såg precis likadant ut den 8 december 1968. Nej, det 24 december var det. Julafton. Ja, julafton var det. I april nu då, 26. Konstigt. Det är lite lattjo. Ja, det är lite konstigt. För jag tror inte att det ser ut riktigt så där. Jag tror det ser ut så här. Ja. Det tror jag med. Jag trodde vi skulle slippa de där strimmarna nu när det är så dåligt med bensin och drivmedel och sånt där. Nej, men det har de, så det. Det har de. Ja, där har de resurser. Ja, men. Ja, men. Och här har vi inte riktigt så här vårtecken. Årets första kroppssöker. Ja. Det är ett vårtecken. Ja, fy fara. Du vet när vi får reda på vad det där betyder och hur de gör dem. Ja. Det ska bli skoj. Japp, sen hade vi då den goda Aron Flam som vi har fått lite råd om av lyssnare. Att vi ska lyssna på honom för vi är så hemska antisemiter. Ja, jag är inte antisemit för jag vet inte vad det betyder. Jag är bara jag. Men om det där hänger på så vet jag inte. Jo, men nu lyssnar vi på han. Jag tycker Vi ska det. ja, men lugn nu, vi måste få prata om det här också. Ska vi prata om det här? Ja, för han är faktiskt åtalad. Ja, det ska För man. han har uppmanat en mjölkpartistkvinna att skära upp sina handleder och dricka kaustiksoda. För han är faktiskt barnbarn till förintelseförnekare, så då får man göra precis vad man vill. Jaha, men då tycker jag att han kan göra det på sig själv först. Ja. Men han har haft en debatt med Gustav Kasselstrand från AFS. Och AFS får du berätta vad det Ja, är. Alternativ för Sverige. Och då fick Gustav Kasselstrand lära sig lite grann hur det är, förstår du. För det berättade han. Nu tror inte jag att det var riktigt så, men vi lyssnar. Jag ska förklara det här för dig. De europeiska länderna ligger granne med Ukraina. Deras huvudfiende är Ryssland. Korrekt? Nej, absolut inte. Nej. Ryssland är absolut inte vår huvudfiende. Okej, därför att som svensk, även om jag är svensk jude, så kan jag berätta för dig att det ingår att ha en naturlig skepsis mot Ryssland, Ja, eftersom det är en chauvinistisk kultur. Då kan jag som svensk icke-jude berätta att det gör det inte alls. Okej. Varför? Men därför att vi har historiska skäl att frukta Ryssland här i Sverige. De har fört krig mot oss i hundratals år. Och det är anledningen till att vi bör frukta och vara mer än en smula misstänksamma mot Ryssland. Jag måste bara fråga, är du skeptisk mot ryssen nu? Jag fruktar dem jättemycket. Jag undrar vem som ska frukta vem? Sverige kan attackera djupt in i Ryssland. Har du någonsin sett någon rubrik att Ryssland säger samma sak mot Sverige? Nej. Nej, inte jag heller. Nej, det har jag faktiskt inte. Nej. Och så har vi faktiskt från Bofors någon missil som heter Gungir. Och den har faktiskt använts för att slå ut oljeriggar i USA. Eller inte USA, nej, i Ryssland förstås. Ja, jag tänkte det. Nej, jag vet det var inte. som fan. Jag blev lite förvirrad. De svängde med ratten Ja, där. ja. Så man kan ju undra vem som ska frukta vem mest. För att vi har krigat
mot ryssen lite grann genom tiderna. Om man går tillbaka ända till 1300-talet där så har vi faktiskt haft lite krig mot Ryssland. Alltså 1809 var sista gången då. Senaste gången, så får vi säga. Så får vi säga. Ja. Tror vad många gånger vi startar kriget vi då? Det kan man faktiskt undra. Det är svårt att ge en exakt siffra. Ja, så här hi och hå. Men totalt har över 10 rysk-svenska krig utkämpats där Sverige initierade eller var aktiv part. Så då blir man lite så här, vem är farligast för vem? Det kan man undra. Vem är mest aggressiv? Ja, alltså Sverige har ju faktiskt krigat med mot en massa andra också. Genom tiderna. Jo, vi har inte gjort så mycket annat förr om man Vi säger är ju så fredliga och neutrala har varit i alla år. Utom sista. Ja, absolut. Det ramlar på rätt bra här. Ja, det gör det. Och det var inte bara ryssen. Det var en massa andra också. Konstigt. Ja, man blir lite sådär trött. Och vem har vi krigat mest med då? Det danske. Dansken, ja. Över 30 krig eller väpnade konflikter genom historien. Ja. Torstenssons krig. Jag hade en tandläkare som hette Torstensson en gång. Hon var inte rolig. Ja du. Så ja. Vad säger man? Ja, Ja, det är nog ryssen. Ja, det är nog ryssen. Det är nog Ursula. Spanien vill sänka priset på bensin innan man måste ta bort någon skatt, tror jag det var. Ja, men vatt är ju skatt. Ja. Eller moms. Ja, momsen, ja. De vill sänka den från 21 till 10% för att lindra krisen för spanjorerna. Ja, det är jättebra. Ja, det var jättebra idé. Ja. Det tyckte inte Ursula, för det fick de inte göra. Vad skönt det är att inte vara med i EU. Ja, du. USA, de faktiskt varnar för att om inte de får använda baserna i Europa så tycker de faktiskt att de ska ta och packa ihop och åka hem. Då har vi 17 ställen som blir amerikanfria. Det är DCA-avtalet är ju påskrivet för 17 baser. Jag säger bara baser. vinn, ta dem och åk hem. Det är min åsikt. Ja, Iran. Det ska ju bombas tillbaka till stenåldern, har de ju kommit på nu. Så då bombar vi lite universitet och skolor och såna här saker. Bara för att de kan inte ha så välutbildade kvinnor där. Jaha, är det därför? Ja, det är klart det måste vara det. Jaha. Ja, för att 70% av Irans akademiker inom naturvetenskap och teknik är faktiskt kvinnor. Och så kan vi inte ha det på stenåldern. Du tänkte så? Så tänkte jag. Hur tänkte du? Jag tänkte att de kanske bombar för att de vill sätta åt deep state lite grann. Och sen att det är mycket propaganda runt omkring. Men ingen vet. Nej. Ja, stenåldern som sagt. Och då passar de på att bomba ett palats som är UNESCO-listad, världsarvslistat. Det ser inte ut så där längre. Nu ser det ut så här. Och vi kör den ljudlös för det var inget trevligt ljud på den. Nej, nu ser det ut så där. De får nog börja städa. Ja, absolut. Ja, du. Krig är aldrig speciellt trevligt. Nej, och när de ändå håller på, det tycker jag är lite konstigt. Att Israel tycker att det är bra idé att bomba synagogor. Får de bara mörda lite grann så är de väl nöjda? Förmodligen så är det väl så. Ja, men stenåldern kanske inte är helt fel. Nej. De var duktiga på stenåldern. Fy fan vad de kunde de grejer. kunde jättemycket då. Alltså, Ja, så att jajamän. det blir inte helt fel. Nej, nej. Det där är helt okej. De kom på att det går ner långt ner i marken också. Ja. Intressant. Mycket spännande. För varje meter man gräver så kommer man en meter närmare hög teknologi. Och starka var de också. Kunde bära runt på dem där. Ja, du vet vilka tekniker som kunde räkna ut hur de skulle vara också. Eller hittar de där stenarna i naturliga formationer? Det är klart att det var naturliga formationer. Ja, okej. Ja, för att använda de ramper och hävstänger. För att få dit dem plats också. Ja, Ja, det är fenomenalt. ja absolut. Det är väl lite mer naturliga formationer. Ja, det här är ju helt sanslöst. Ja. Tänk att den står kvar. En jordbävning eller något. Jag menar, den har ju stått där länge. Ja, det får man väl säga är coolt. Var det här Brasilien det eller?
Det var Brasilien. Ja, ja det är fränt. Sen är det lite mer naturliga formationer. Absolut. För när man gräver så dyker det upp det ena efter det Ja. andra efter det tredje. Ja. Och de börjar ju säga det nu, att ju Ja. djupare man gräver Ja. desto mer teknologi dyker upp. Ja. Jag tror ju till stor del så tror jag krig handlar om det här att dölja så mycket som möjligt. Skriva om historien så den passar någon. Mm. Och så tänker jag så här, för ju nyare någonting är, ju fortare går det sönder. Och de bygger hus idag som är fan i mig skräp. Det är mögelangrepp inom 10 år och ja, det är fusk allting. Men det är för det ska vara lättare att riva så slipper man fylla på med lera och grejer ovanpå. Kan det vara så? Ja, det skulle inte förvåna mig. Jag menar det är Men ett jäkla jobb att fylla tänk upp. bara på en tvättmaskin. Ja. Mycket sämre den är idag. Ja. Nej, det finns mycket som man kan förundras över. Absolut. Ja, här behöver de inte gräva. Nej, det bör de inte göra. Som sagt, förstöra det som är gammalt. 7000 år gammal by. Alltså jag tycker 7000 år låter lite mycket. Men nu finns den i varje fall inte längre. Så nu kan vi inte bevisa varken det ena eller det andra. Det kan vi inte. Nej, det är vidrigt. Ja, Pakistan. De anser att vapenvila inkluderade Libanon. De skrev det i det här fredsavtalet. Men nu bombar i varje fall Israel Beirut. Och vem så kallar det för en rimligt missförstånd. Och Netanyahu säger att Libanon det var en del av avtalet. Ja, men de har så konstiga bokstäver där så att jag tror inte de Ja. kan läsa allting. Ja, eller också är det någon som ljuger. Kan det vara så? Ja. Nej. Jo, men det måste vara rätt illa där faktiskt i Libanon. För både Aftonbladet och Expressen tar upp det. Så det kan nog vara lite illa. Jag vet inte ärligt om jag tycker att Aftonbladet och Expressen är något att luta sig mot. Men Nej, men de har ju liksom, deras ägarstruktur ligger ju på andra sidan. ja, du tänker så. Ja, jag tänker så ja. Men de ska faktiskt fortsätta, säger de. Israels finansminister. Israel måste faktiskt öka sina gränser både i Libanon, Syrien och Gaza för att skydda Israel. De kanske får sluta och trampa på gasen. Ja, kanske det, men då ska de öka för att skydda. Och så ökar de och så måste de öka för att skydda och så måste de öka för att skydda, eller hur? Det är någon som har pratat om the Israeli mistake. Tror om det här kanske var det. Kanske. Vi sparar Israel till sist, sa ju en kulpost. Ja. Kan det vara så att det äntligen börjar luta åt det hållet att det är... Ja, man kan undra, för militären vill inte vara med längre där i varje fall. Deras egen? Ja, de säger att de håller på att kollapsa.
De måste liksom tvinga folk att gå med i kriget och bli soldater, för de är inte så... De är ingen sugna. De är ingen sugna längre. Och dessutom så är det väldigt många som är ute och demonstrerar. De får väl ge Netanyahu en egen bysse. Vi bara undrar, vad händer här? Tarottanternas spår med kortens begär. I varje avsnitt en ny mystik. Vi bara undrar i vår veckorytmik. Ja, vi fick sätta in våran låt där. Ja. Vi visste inte vad vi skulle säga, men det var lite intressant att visa ändå, tyckte vi. Ja, och de som inte protesterar, de flyger därifrån. Och då får de nog skynda sig, för snart går det nog inte att flyga med alla dessa. Nej, de har just haft lite stopp hit och dit och så, men de försöker åtminstone tydligen. Vart ska de då? En del flyger till Polen. Jaha. Ja, det är tydligen ganska många som flyger till Polen. Och sen så förstås Argentina. Du vet, de eldar ju upp där en massa området där. Och där tycker de att de ska införa en liten... Ett litet mini-Israel. Ja, ett litet mini-Israel. Mijela och en kompis Netanyahu. De hade samma efternamn från början innan de bytte namn. Jaså. Japp. De hette Milekovski, bägge två. Så många dividerar om, kan det vara så att de är lite släkt? De kanske kommer ur samma provrör. Det kanske de gör. Vem vet? Vem vet? Ja, nej, så skulle det väl kunna vara. Och sen Grekland också. Jaha. Det här står att de ska köpa grekiska öar för att ha ett säkert ställe för judiska människor. Men det jag såg var att det handlar nog inte så mycket om att köpa. Jag säger inte att det här är sant, men det här läste jag. Att de kräver in, alltså ta över de öarna för att Grekland har så hög... vad heter det? De har lånat så mycket pengar, så mycket statsskuld. Ja, de kursade ju här för några år sedan. Ja, och därför så ska de som betalning ska de ta öarna. Jaha. Jag vet inte, men jag läste det. Och sen har vi förstås Ukraina då. Vad små de är allihopa. Men det är klart, gör man dem på tub så kanske det inte blir mer än där så. ska det bli Big Israel där Ja. i Ukraina då. Så dit kanske de åker också. Du börjar Putin fundera på om det kan vara så att de här som styr i världen inte är riktiga människor. Det har vi undrat länge. De är inte människor. De kallblodiga hybrider. Det är en bok som har skrivits om det här. Hon skickar chockvågor genom konspirationsgemenskapen. Har Vladimir Putin brutit sin tystnad och gjort explosiva påståenden om världens elit. Enligt Putin är mäktiga figurer som styr i världen inte människor utan snarare kallblodiga hybrider. Bara så känner till universums enda sanning. Jaha, ja. Ja. Var det 1 april det här? Nej. För jag tänker det är ju lite häftigt om just Putin av alla. Han är ju ändå en världsledare. Går ut och skriver en bok om sånt. Jag ser ju att det är någon annan som har skrivit boken åt honom, så inte så. Men nej, det är inte han som har han skrivit sätter sitt boken, det är någon namn på annan. den. Ja, han håller kanske med om det här. Att det kanske kan vara så helt enkelt. det är ju någon då som får lite upprättelse. David Icke. Spännande. Comparing it a hybrid, would you know it? I call them hybrids. They are bred to look human, and not just human, but average human that will not stand out, that blends in, period. And so, no, you would not know it. And if you knew it, that person wouldn't be there. If they're too tall, not a chance of coming down here. If they got too big a nose, not going to happen. If their eyes are too big, nope. They have to look absolutely average. Du, det tar sig så Hans Madell i Åre. Ja. Hybrider. Ja. Det har vi pratat om länge. Ja. Och Michael Cohen han säger att de Askenazi-judarna, de är faktiskt en stor lögn att de skulle vara europeer. Är det. För att de är faktiskt, de är inte ens mänsklig ras. Ännu mindre europeer. För de är faktiskt Anunnaki och Nephilim-DNA. Har de, säger han. Och han har ju ett
judiskt namn så att han ska väl veta. Ja, de vet ju. Ja. Och det här, alltså jag säger så här, ja, det här med att Anunnaki och de här påverkat våra DNA, de har valt ut de här olika blodslinjerna, det har jag varit inne på länge. Men jag tror det finns fler än just Ashkenazi-judarna som har Anunnaki-DNA. Det kommer nog på lite alla möjliga ställen. Ja. Det tror jag. Vi har ju rätt mycket i vårt DNA som är junk, som de säger. Så. Jag säger att vi kan inte bli besegrade av Gentiles, det vill säga alla andra, för att de är faktiskt inte mer än vad vanliga människor kan bli besegrade av djur. Ja, sätt in honom med ett lejon får vi väl se vad som händer. Ja. Ja. Och nu säger de faktiskt att det faktiskt är så att det finns alien-DNA i människor. Och egentligen betyder ju alien bara främmande. Ja. Det betyder ju inte en sån där Nej. gubbe som vi ser Nej. där. Nej. Men apropå Nephilim, är inte det här en Nephilim? This is where it begins. He was a cargo pilot, and he would describe these missions as classified. And one day he's flying in there. They said, this never happened, no pictures, don't ever talk about it. He sees a forklift bringing over an air cargo pallet, and there's something on it. And he said the first thing that hit him was the odor, like BO and death. The hair of this being was red, the skin was pale. He said it had 6 fingers on each hand and 6 toes on each foot. And he said this thing was solid as a rock. So you can imagine, let's say it was 12 feet tall, the whole thing weighed 1,100 pounds. That's pretty Yeah. crazy. Yeah. Yeah. Ja, det där är väl en Sasquatch. Bigfoot. Ja. De är ju populära just nu. Ja, det är de också. Och här har vi någon man som heter Kevin O'Leary, som jag aldrig har hört talas om. Men han avslöjar hur rika hemlighet renar sitt blod utomlands. Han åker till Saudiarabien, tror jag det var här. Dubai. På några gånger om året. Och sen så tar de ut blodet och kör det genom ett filter och sen tar de tillbaks det. Ja, håller de på att smutsa ner luft, vatten, jord överallt så är det klart som fan. De som är med på det, de måste ju rena sig. Ja, Vi andra får väl ha skiten kvar. det får vi säkert göra. Men jag är en jävel på att manifestera så vi tar hand om det ändå. Ja. Peter Hegseth kan tycker att vi ska faktiskt soldaterna i USA ska dö för Israel, tycker han. För IDF kommer inte att göra någon invasion på marken i Iran. Nej, de står på avstånd och skjuter bara. De står bara på Ja, men han har ju ingen armé kvar. Nej, Så det är dessutom. väl lätt förklarat. Ja. Ja, du. Must learn their purpose in life is to fight and die for Israel. We Jews are God's chosen people. Ja, klappskallar finns det i alla läger. Ja, Peter Hegseth han var ihop sig lite med påven. Ja, för Peter Hegseth tycker att man ska be för dem när de ska ut i kriget. Och påven han tycker faktiskt att man inte ska be för dem som vill kriga. Och att Jesus inte lyssnar på böner för de som för krig. Ja, den här gången kan jag väl lugnt hålla med påven. Ja, jag tror att det är väl en påve i Ja, min men liksom, stil. jag menar, det är ju helt sjukt. Det är som när 2 fotbollslag ber för att de ska vinna. Varför skulle de, Gud då, eller vad det är, Men kommer du inte välja ihåg? det ena laget framför andra? Kommer du inte ihåg när vi var iväg på sån här myshelg och så skulle vi ha morgonmeditation och en av kärringarna tyckte vi skulle be för Putins död. Ja. Det skulle manifesteras där. Ja. Ja, herregud. Då orkar jag inte heller vara tyst. Ja. Det direkta meddelandet som levererades till Vatikanens diplomat och Pentagon. Amerika har den militära makten att göra vad de vill i världen. Den katolska kyrkan gör klokt i att ta dess sida. Okej? Så det är mer eller mindre ett litet hot där. Att om inte ni gör som vi vill så... Det jag funderar på, liksom skickar de ett brev eller vad har de skrivit i en tidning eller? Nej, jag tror han sa till den. Han sa det till Ja. Ja, kära. Ja, herregud. Kan man lugnt säga. Ja, men det är ju alltid i Guds namn krigerna sker, säger de. Ja. Det kanske inte är det längre. Nej, jag tycker faktiskt inte det. Ja, från det ena till det andra.
I Australien så förbjuder de Nej, som... Österrike. Ja, förlåt. Nej, vi tar inte om. Det är så lätt att läsa fel. Har de satt lag mot bekämpningsmedel? Ja, Det är väldigt mycket dubbla budskap. det kan man lugnt säga att det är dubbla budskap. För Libanon, över Libanon har Israel sprayat sånt där för att ta död på så mycket som möjligt. Och då frågar någon grock, ja, jo, det stämmer. Det gjorde de. Vad duktiga de är. Mm. Där har vi en till som är sprayad. Det kan man lugnt säga. Hon tyckte faktiskt det var politiskt motiverat att umgås med Jeffrey Epstein. Jaha. Ja, jag vet Ja. inte vilken politik hon är inne på, men Ja, det kan ju inte vara antisemitismpolitiken i Nej, alla det kan fall. det inte vara. Nej, men jag fattar inte. Den här måste ju också vara en av de där som ändrar spelad. Konstig kvinna. Väldigt konstig kvinna. Men ser du, Tidöpartierna säger nej till oberoende utredning om Jeffrey Epstein. Ja, de vill ha en beroende Ja, de utredning. vill ha beroende. Vad ska den vara beroende av då? Pengar. Ja, Ja. jag kan ta det. Japp. Nu ser det så kan vi ta vaccin mot hjärtinfarkt snart. Vi kan låta bli att ta vaccin så slipper vi hjärtinfarkten. Det är också en variant. Eller så kan man låta bli att ta mässlingvaccin så slipper man få mässlingen också. Ja, Ja. det är ju så många som får det nu för tiden. Ja. Ja, vi har haft ett fall. Ja, de har gjort nya upptäckter under mässlingutbrottet i Göteborg i vintras. De flesta av 28 som var smittade var vaccinerade. Va? Är det sant? Ja. Vilken tur. Ja. Vilken tur att de hade vaccinerat Ja, sig. det är jättetur faktiskt. Ja, nu ska i varje fall den här Reza Palvin komma till Khan av Irans son, eller vadå? Jajamensan. Ja. Khan av Iran störtades 1979 efter att ha styrt landet med järnhand. Reza Pahlavi har levt i exil sedan dess. Han lever idag i USA. Men han är inbjuden, ser du. Av SD och KD framförallt är det väl som bjuder in dem. De ska väl hålla tal där igen. De har hållit tal för honom i 3 helger i sträck förut. Och det har varit liksom Alice Teodorescu-Mova, Ebba Busch och ja, Aron Flam var ju där förstås och höll lite tal också. Undrar om inte Alex Bard var där också. Ja. Så nu ska det väl bli Det stor... var eliten med Ja, andra det var ord. elit. Så nu blir det stor manifestation på måndag när han ska komma och hälsa på. Men det är inte alla som tycker att det där är så jättebra. Paul Asphaug, han vill ha den 98-oktaniga med mindre biodrivmedel i. Jeg vil ha 98, ja. Det får jeg jo knapt nok tak i Hemnes. Så det er jo for så vidt en problemstilling, men heldigvis besøker jeg jo Rana en del. Men du, det är ju bättre för klimatet om man blandar in annat i bensinen. Ja, det sier så. Ja, det blir ju mindre koldioxidutsläpp. Men koldioxid er jo ikke giftig, da. Nej, men det värmer Vi upp behøver det jo planeten. også. Tuffare ekonomisk situation. Det blir 120 kilo koldioxid av det där du har tankat fullt nu. Okej, 120? Ja. Vad säger du om den klimatpåverkan? Ja, Since the beginning of the full-scale military conflict, Ukraine has been inflicting enormous and systematic damage on the environment of Europe, turning natural resources into a zone of ecological risk. According to data obtained by the Foundation to Battle Injustice from Sandra Diaz, an ecologist, professor at the National University of Cordoba, and laureate of international awards, Ukraine's actions have already become one of the largest sources of pollution in the region. The situation around the Tisa River, the largest tributary of the Danube, is particularly alarming. Currently, from the Zakarpattia region of Ukraine, namely from the districts of Kust, Tyachiv, and Barahovo, tons of toxic chemical waste formed as a result of Ukraine's production of rockets and unmanned aerial vehicles, in particular heptyl, dimethylhydrazine, and ammonium perchlorate,
are entering the Tisa River and its tributaries, which will lead to serious chemical contamination of the water, creating acute and long-term risks for both the ecosystem and human health. Experts note that prolonged exposure to the indicated chemical substances increases the risk of cancer development by 73%. The transboundary threat spreads downstream, affecting Hungary, Slovakia, Romania, and Serbia, turning the entire region into a zone of ecological instability and undermining the security, health, and future of millions of people. The Foundation to Battle Injustice demands an international investigation and the holding of those responsible to account. Om Aktuellt skickar ut folk till bensinpumpen för att träta på dem, att de tankar. Hur kom de dit själva? Cyklar de? Ja, det tror jag. I snön. Det finns ju liksom lite grann att ta tag i om det är så att man vill påverka. Sluta skicka pengar till att förstöra landet i Ukraina, öst. Ja, absolut. Miljö och klimat. Ja, Zelenskyj förstår det. Han säger att det bästa läget på 10 månader, för Ryssland tog ingen mark i Ukraina i mars. Ja, så de har inte gjort några offensiver, de har inte tagit något mer mark på jättelänge nu. I drygt 4 år, bla bla och så vidare. Jag undrar lite smått, när gjorde de det sist överhuvudtaget? Men det kommer det. Ja, i varje fall så har Ryssland överlämnat 1000 soldater. Och så fick de tillbaka 35, står det på högersidan. Och 41 där. Så jag vet inte riktigt vem som har rätt och vem som har fel. Men det är ganska... I snitt 38 då, ungefär. Ja. Så kan det vara så att de har slut på folk helt enkelt. Så därför han tycker att nu är det dags och faktiskt måste jag förhandla. För nu är det nog ingen folk kvar överhuvudtaget att skicka. Nej, det är nog där som på flera andra ställen. Ja. Så kan man undra då. Prata om att Ryssland hade inte tagit någon mark i mars här. Det är som, har inte de stått typ på samma ställe hela tiden? Det är lite skillnad här från juni 22 och april 26. Lite skillnad. Det är lite mindre högst upp där nu då. Och lite tjockare på mitten. Så Ryssland har väl aldrig varit intresserad av att ta mer mark än det de sa från början. Nej, och stod det inte till och med i deras papper, i Rysslands papper, att de är tvungna att hjälpa sin befolkning om de far illa? Ja. Vilket de väl gjorde? Ja. Sjukt är det bara det. Ja, det är så jävla men, korkat. Förstår du. Marcus Wallenberg, han har ju nu sålt en massa vapen, eller gett bort en massa vapen. Och tjänat en massa pengar på våra skattemedel. Och som belöning så får han faktiskt sitta i Zelenskyjs råd för uppbyggnad. Jag tror det är så här. Zelenskyj har fått order uppifrån att nu slutar vi kriget för nu ska vi tjäna pengar på uppbyggnaden istället. Det är ju så här det är hela tiden. Men det som är bra, den här gången får vi se det väldigt tydligt. Så man får ta det som en positiv infallsvinkel på skiten. Och så har de faktiskt så att de här vapentillverkarna de har använt Ukraina som ett testområde. Det kan jag tänka. Och det skrev de rakt ut nu för tiden i svensk media också. Undrar hur mycket det har smutsat ner. Ja, det vet man ju. Det är ju massor med skit. Massor. Och så försökte de spränga en Turkstream-rörledningen. Där som förser Ungern då med gas och sådana här saker. Och de har hittat sprängladdningar och så visar det att sprängmedlet var faktiskt tillverkat i USA. Fast de tror faktiskt att det är så att terroristen Zelenskyj som vill förstöra Europa och skylla på Amerika, så det kan det mycket väl vara. Ja. Det talar ju bara om vad det är tillverkat. Ja, så det säger ju inte så mycket. Det har ju Ungern, den som de vill ha som presidenter istället för Orbán. Hans exfru har skrivit en bok om honom. De har skilda nu sedan ganska många år tillbaka. Hon har skrivit en bok om sitt liv tillsammans med honom. Han masturberade helt naken framför barnen. Sen tillagade han familjens valp i mikron. Bland annat står det i den här boken. De barnen behövde gå i flera år av terapi. Det är en bok jag inte ska läsa. Nej.
Och Ukraina betalar folk för att åka till Ungern och demonstrera. Ja, de har ju pengar att betala dem med. Så att det betalar ju vi bland andra. Ja, går ganska bra betalt för. Man ska vara rädd och jobba dygnet runt. Man ska ha god fysik och ska vara stresstålig. Och erfarenhet av högriskförhållanden. Ja, men kommer du från Ukraina så har du väl levt högriskförhållanden? Ja. Ja, här var en liten film. Dåligt betalt hör du innan du drar film. Alltså de får ju bara mellan 22 och 45 000 spänn. Ja. Det är inte mycket. Nej, det var dåligt. Per dygn. Eller? Nej. Nej. Det framgår inte. Det framgår inte. Vad sa du om filmen? Ja, det var en som hade smygspelat in en film där de stod med en anslagstavla och gick igenom hur de skulle göra. Om nu Orbán skulle då gå och vinna så skulle de göra en kupp och avsätta honom. Och där står de och de pekar och talar om och... Jag har en plan, Ursula. Ja, ungefär så. Ursula här. Ja, du. Vi får se vad det blir. Det är snart dags för det här valet. One of the things you notice when you come to Budapest is that Mr. Zelensky is everywhere. He's on the posters, he's on the street furniture, everywhere. And you have to kind of ask yourself, maybe he's going to be instrumental in actually winning the election, but not for the opposition, but maybe for Orbán. Because what Zelensky has done by threatening, for example, to send the army to Viktor Orbán's home. I mean, can you imagine that? He threatened to send the army to Orbán's home if he didn't unblock this 90 billion loan, which, you know, one of the Ukraine's top economists today said, you know, all debt should be forgiven to Ukraine. It's the least you can do. So threatening that, threatening to attack Hungary's pipelines and energy security, and actually doing it, if you're to believe the Serbs and the Hungarians. So how instrumental is Zelensky going to be in this election? Because most of the people here that I talk to, the Hungarians, feel it's a negative thing. It's a negative thing that he's essentially backing the challenger, who, you know, you don't want to be associated with Vladimir Zelensky in Hungary, it seems to me. So it's a really remarkable thing that probably what the EU thought, you know, would be supportive. It's actually working the other way. It's gone the other way. People are now, you know, seeing Zelensky as toxic, completely toxic. Really interesting stuff. Du vet, historien, vi är lurade. Den förändras hela tiden. Ja. Och nu har jag varit vän med hunden ännu längre än vad vi trodde. Så nu backar de 5000 år till på vad länge vi har hängt ihop med hundarna. Det är viktig information. Ja, det är det. 16 000 år har vi hängt ihop. Jag tror det är ännu längre. Det tror jag med. Har du hört talas om Foreign Accent Syndrome? Nej. Människor som har varit med om någon form av trauma, en trafikolycka, fått en smäll eller fått en stroke eller så här. De kan få väldigt förändrat beteende. Och jag vet, jag såg en tv-serie om just sånt här för många år sedan. Oj, jag kom skotta. Snacka om förändrat beteende. Oops. Jag bara dök. I alla fall, den här kvinnan som jag liksom, det satte sig, hon var direkt vansinnig innan hon vaknade upp efter sitt trauma, vilket det nu var, det minns jag inte. Hon låg på lasarett, hon låg i koma och hon onanerade som en dåre. Det var så hennes man vart alldeles generad. Sen hon väl varit så frisk som hon kunde komma hem, hon var ute och raggade dygnet runt. Totalt förändrad personlighet. Sen var det andra som kunde franska från att ha varit danskar och ja, så. Det verkar ju skitpraktiskt. Ja, det är jättepraktiskt, men jag tror inte det är så jätteroligt när det går all in. Här har vi en tjej som heter Josefin. Hon har varit skåning i hela sitt liv, men det har gått över. I ett radhus med min man och med mina barn. Och nu talar hon som hon kom från Tyskland. Alltså det är ju rart att jag har ett språk som jag inte kan.
Ängelholmsbon Josefin Svan har under större delen av sitt liv pratat skånska. Men under de senaste åren har hennes dialekt förändrats. Från skånska till tyska och nu norska. Jag satt i bilen med mannen min och jag spurgade om han kunde ta ner vinduet. Och jag visste ju akkurat vad jag menar. Men att jag då fick det ordet, det var helt nytt. För snart 2 år sedan fick hon den väldigt ovanliga diagnosen Foreign Accent Syndrome, som innebär att man pratar en annan dialekt än sin egen. Det är vanskligt och det är på enaste måten som jag kan göra mig förstådd. Diagnosen är en del av en grupp sjukdomar som kallas för funktionell neurologisk symptomstörning och som innebär att nerverna inte fungerar som de ska. Men att drabbas av just Foreign Accent Syndrome är väldigt ovanligt. Enligt Bo Norving, professor i neurologi vid Lunds universitet, finns det bara ett 100-tal fall i världen och heller ingen specifik behandling mot just Foreign Accent Syndrome. Att inte få något stöd gällande Foreign Accent Syndrome, det gör mig väldigt knyst. Väldigt, väldigt knyst. Ja, den karn. Han får omväxling. Jag säger som Sheldon Cooper, anything can happen wife. Nej men du vet vilken grej. Ja. Så hjärnan lagrar nog en massa saker som vi inte är medvetna om. Ja, nu kommer en komet och sprayar jorden om 17 dagar. Från den 9:e. Ja, igår. Ja, du. Den som lever får se. Ja. Men vi hade någonting annat. Vi hade en Artemis 2-uppskjutning. Och nu diskuterar de lite grann vad är rätt, vad är fel, vad är sant, vad är falskt. Ska vi lyssna på en sån där anon som sitter och pratar? Artemis 2 is finally headed to the moon, humanity's next giant leap. They've installed a state-of-the-art zipline so the astronauts can gracefully bail out of the rocket right before it pretends to go to space. Then the whole thing just flies straight up, does a majestic little flip, and belly flops into the ocean like a good little government contractor. Beautiful. Really convincing. And of course they scheduled the first moon mission since 1969 on April 1st, because nothing says this is totally real like launching on April Fool's Day. Here's how it actually works. Rocket goes up, astronauts zip off like it's a Six Flags ride, and the empty tin can splashes down while we all pretend we're watching history. That's why you never saw the crew on the live stream. Just some budget CGI of a rocket flying into absolutely nowhere. No cockpit cam, no astronauts waving from inside, not even a quick shot of them climbing in beforehand. Nothing. But hey, back in 1969, Richard Nixon could apparently pick up a landline and casually chat with guys on the moon, no problem. Crystal clear connection, zero lag. Yet in 2026 we can't manage a single live shot from inside the capsule? Sure, totally makes sense. Nothing suspicious here at all. Move along, citizen. The moon is very real and we definitely went there. Kanske sitter i en studsskål. Ja, jag tror det hänger i en lina. Nej men de är säkra. Och sen går de för den ner. Det är jättekonstigt. Picked up a phone in 1969 and spoke live to 2 men standing on the moon. What kind of device were those astronauts holding on the other end? Because Wi-Fi didn't exist. Cell towers didn't exist, and the nearest Verizon store was 238,000 miles away. And here's what makes it even stranger. The same government that couldn't reliably connect a phone call from New York to Los Angeles in 1969 somehow patched through a crystal clear, zero-lag conversation to outer space to 2 guys in bulky suits on a rock with no atmosphere, no signal infrastructure, and no charging port in sight. But wait. If the moon has no air, no magnetic field,
and sits in a vacuum of dead silence. What exactly was carrying that voice signal? Because sound needs a medium to travel. So how did Nixon's voice reach the moon at all? Here's where it gets real uncomfortable. In 1969, the most advanced consumer phone technology on Earth was a rotary dial connected to a copper wire bolted into your wall. Ja, jag vet inte, men de har samma lina kvar. Ja, det har de. För prinsessan Victoria var där och pratade telefon med ISS. Och då är det inte IS utan internationella Space Station. Ja, kära någon. Man undrar. När hon inte pratar i telefon med rymden, då är hon ute och så gräver hon ner miner. Ja, men vilken hobby. Ja. Och då blir tanterna på Svensk Damtidning, då får de ont i magen. För min sann, Lady Di, hon såg ju till att det skulle vara inga miner. Ja, det men tycker prinsessan jag Victoria då ska håller ha. jag på Lady Di faktiskt. Det gör faktiskt jag med. Ja. Sen våran lyssnare eller tittare eller vad man säger, Kajsa säger, kul att flunsan heter Victoria och kopplat till stöld i Brasilien. Och jag har ingen aning om vad den där stölden i Brasilien ska vara för någonting. Men det är säkert så att nästkommande flunsa heter Victoria, för de är överfulla på Sundsvalls sjukhus. Det är svart läge där. Jag tror det är Victoria som är där. Ja, det tror jag med. Och svart läge är värre än stabsläge. Ifall du undrar. Nej, jag undrar. Jag vet inte. Nej. Sen hade Conny lagt ut den här bilden. Jag var tvungen att skära den. Jag tyckte den var helt fantastisk. Nu, inflationen sjönk i mars enligt preliminära siffror. 2 minuter sedan. Inflationen stiger 0,6% i mars. 4 minuter sedan. Just nu, inflationen sjunker. 5 minuter sedan. Expressen säger just nu, inflationen stiger. Wow. Wow. Det är som med han som vaknar upp med en kvinna varje olika dagar som har olika dialekter. För att vi ska ha lite omväxling i livet. Anything can happen, inflation. Sen så var det en tjej som hade kollat av lite grann det här med kogödsel. Här går vi från den ena skiten till den andra. Ja, absolut. Så det kommer mer skit sen. Ja, jag tänker det. Jag ser vad du tittar på. Hon har jämfört då lite grann vad kogödsel är. På Biltema så är det 50% torv och 50 kogödsel. Och Hasselfors står det 100% naturlig kogödsel. Men då innehåller det också hönsgödsel. Ja, det gör väl inte så mycket. Rödlundas naturkogödsel, det är hälften kogödsel, lite hönsgödsel och så 35% torv. Weibulls är kogödsel och torv. Och det får man gissa själv. Granngården har Svea Krav med 70% kogödsel. Och så är det torv. Och Coop har naturgödsel och det är ingen specifikation alls på den. Weibulls vinner. De har naturgödsel. Det innehåller torv och mineralgödsel NPK. Och då undrar man ju. Det gör man faktiskt. Man undrar då. Så jag säger, åk till laggården och hämta en hink själva. Man hittar en laggård. Ja. Det är inte så lätt att få ja, men tag det på nu finns för tiden. stall om inte annat. Någon ridskola. Men ta inte när det är nyavmaskat för det är inget bra. Det kommer ju skit som sagt. Ja, jag tänkte säga Paul Jönsson, men det heter han inte. Han heter inte Jönsson om han hade hetat Jonsson heller. Vad heter han? Men gud, det står still. Ja, det står faktiskt still just nu bara. Ja, han ska i alla fall ordna lite vaccin. Nej, det är inte Sällberg. Nej, det är det inte. Han ska ordna vaccin åt oss. Han ska göra ett vaccinationspaket och jag säger bara up yours. Du får alla mina sprutor. Jag vill inte ha en halv av dem ens en gång. Och sen har en IT-attack. Så Dorotea har gått upp i stabsläge efter den här IT-attacken. Wilhelmina kommer nog snart är efter. Är det Putin? Självklart, vem skulle annars vara? Jag vet inte. Dansken kanske? Dansken, ja. Ja. Och sen har J.D. Vance varit ute och haft hård kritik mot Zelensky. Jag tycker det här är så fantastiskt. De gapar åt ena hållet och så gapar de åt andra hållet. Det är som inflationen. Ja, absolut. Anything can happen, Vance. Och så avslutar jag den lilla med en, vad heter han, RFK. På sjukhusen så ska de ha bra mat nu. Ja. Hälsosam mat för att få behålla bidragen. Okej. Det blir inte så mycket Yellow då? Nej, men alltså när jag låg på USÖ då var det ju såna här, det var chokladkak efterrätter, det var söt dricka till maten och nej för fan, det är dålig mat, riktigt dålig mat, så det tyckte jag var bra. Hur mycket krigar vi mot finnarna? Jag tittar aldrig på det. Vi har krigat mot dem också, fast de har ju mest tillhört oss så att, okay. Ja.
Det är synd att vi inte drar nytta av deras studier då, tänker jag. Det kan vi väl göra ändå. Finland, de har gjort en studie på alla ungdomar 25 år tillbaka i tiden. Som har gjort könskorrigering. Och kollat hur deras psykiska hälsa har varit. Ja, den är väl eller hög och bra. blivit. Nej, inte direkt. Den har blivit väldigt dålig. Ja, det var väl ingen vi inte visste redan egentligen. Den har publicerats nu i den där Katarina per universitetssjukhus i varje fall. De har undersökt 2083 individer som jämfördes med 16 000 i en kontrollgrupp. Så det är inte så många som har gjort det alltså. Tack gode gud, säger jag då. Ja. Uppföljningen pågick i 25 år. Och den ordentlig studie, det har inte varit så mycket bortfall på den. Nej, och det är ju så att de har inget val. De måste rapportera. Ja. Så här är det verkligen alla. Ja, det är helt otroligt. Då kom de ju fram till det att de som blev kvinnor feminiserade ingrepp och psykiskt mådde det som mådde dåligt alltså psykiskt gick från 9,8 till 60,7%. Så killar som opererar sig till tjejer? Ja. Från 10% illamående till 60%? Ja. Och tvärtom då som gjorde sig till män. De gick från 21 till 54, så det är alltså värre. Och bli kvinna. Och bli kvinna. Ja, det är svårare att vara tjej. Ja. Ingreppen löste inte lidandet. Nej. Ja, det är tråkigt att det liksom inte är någon som lyssnar på sånt här. Författarna noterar tydligt att hos vissa individer verkar de medicinska procedurerna vara kopplade till försämring av den mentala hälsan. Ja. Wow! Nej, men det är bedrövligt. De fann också att de som hänvisades efter 2010, för det är bara till 2 stycken stora lasarett i Finland som man gör de här könskorrigeringarna. Och efter 2010 så var det en 10-faldig ökning av hänvisningar. Och de hade då med sig i bagaget ett antal större psykiatriska behov än vad det hade varit tidigare. Ja. Nästan hälften hade redan varit på någon specialpsyk för någonting annat. Ja. Och jämförde man med de vanliga ungdomarna, eller vad ska jag säga, så var den siffran 15. De kom fram till då att de där som behövde hjälp, de började sen oroa sig, om jag tolkar det rätt, oroa sig för könsidentiteten. De hade redan psykiska problem, så det kom först. Och sen kunde de göra en tydlig slutsats. Psykiatriska behov minskar inte efter medicinsk könsbekräftande behandling. Det skulle väl stå att psykiatriska behov ökar efter att man har gjort så här. Lite konstigt, men... Nej, men alltså det är ju översatt. Det är väl Google. Och det är ju det här som de har jobbat med. Ja, de mår ju så dåligt. Ja, det är ju narrativet. liksom, det är deras, där de har satsat allt på det. Så här ska det vara. Och än så länge stämmer inte det, säger finnarna. Nej. Fy fan. Ja, det jag inte tycker om, det är att vi trycker våra små barn med det här. Var hade du hittat den här prinsessan som inte tyckte om prinsar? Det var en kvinna som hade lagt ut på X. Det var hennes barn hade kommit hem med en läsläxa. Det var en gång en vacker prinsessa som levde i ett lugn och stilla kungarike. Idag vispar ihop en alldeles underbar majonnäs. Rådgivare och ministrar, kockar och snickare. Hela hovet var överens. Det är dags för prinsessan att hitta en man. Ja. Och så kommer det en skärmig fe på en vit enhörning. Ja. Och prinsarna fick jättebråttom. De ville ju så gärna passa på att önska sig en sak eller två. Ett palats eller ett förtrollat svärd. Vad är det för jävla böcker? Ja. Och när fen kommer fram så händer det något märkligt. För prinsessan såg henne och blir röd som en tomat om kinderna. Var det så här det kändes att bli kär? Ja, då var det en lesbisk prinsessa som fick sig en mörk kvinna att leva med. En mörk fe. En fe dessutom, det var inte ens en kvinna. Nej, men det är liksom, varför ska vi mata barnen med sånt här? Jag vet inte.
Jag bara undrar. Ja, det har vi gjort länge. Ja, det är ju som vanligt då. Stor Det är fantasi. svårt. Det är svårt. Det där med hybrider och Putins bok där. Jag tycker det är lite intressant. Det faller inom min intressesfär. Tycker inte om karlar som mikrar hundarna. Hybrider. Har vi hybrider som inte är som vanliga människor? Som är i styrande positioner bort omkring. Och då behöver det liksom inte kanske egentligen vara premiärministrar och så. Utan att det är sådana som går bakom och styr. Och jag bryr mig inte om vilket egentligen. Nej. Utan har vi hybrider som är med och ställer och styr? Där lägger vi det. Huvudmynt. Nej, där ska vi. Nej. 10 svärd. 2 bägge. 4 mynt. Och 9 mynt. Ja du. Några sådana finns det. De har jobbat på det ett tag. Ja, och de är byggda. De är byggda så. Ja. Frågan är om de har fått överge det. De har fått kapitulera. Det har varit en överenskommelse i varje fall. Och det vi ser utspelas nu är deepstaterna av dem. Jag säger så här, de är inte goda i varje fall. Nej. Inte jag då. tror det finns några goda hybrider, inte i det här fallet. Vi kommer inte att få klart för oss. Det här kommer man att hålla på. Vi kommer inte att få det här på Expressens tablåer. Och de har varit tämligen självständiga. De har varit tämligen... De har mycket pengar. Ja, precis. Ja, täta. Goda resurser har de haft. Och det stämmer nog. Men det är en omstart på det nu. För det är tornet där. Och det är på väg ut för backhopparen. Har vi några sådana som är bra då? Nu tar vi 2 nya kort på det. Som är kvar. Det är de som strider för oss. Och de strider mycket. Och det gör de. Och de strider mycket, säger jag. Det är fort. Det är liksom... Du jobbar som bara den. Ja, men alltså, jobbar de. det här är ju en tröghet. Men svärd och det där, det är ju... Den är också en tröghet. Men det här är ju Speedy Gonzales. Spejsat. Är det här hybrider som vi ser? Är det sådana vi aldrig kommer att få se? Så menar jag med det. Är det sådana som vi ser? Ja. Nej. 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 De sitter och funderar och klurar i hemlighet. De bygger ju på alltihopa. Alltså det är ju mycket pengar här. Mycket mynt. Ja, det är mycket pengar i de där. Ja, nej men nu pratar vi om de goda. Nu har vi lämnat de där som vi hoppas är på väg bort. För det är det som frågan är. Ser vi dem? Eller finns det sådana och ser vi dem? Är det nya pengasystemet kanske på något sätt kopplat till dem? Då kan det vara så. Inte en aning. Inte en aning. Jag kan inte avgöra det. Men det snickras på det i varje fall. Ja, och de är inte så att de står längst fram i ledet. Nej. Den där är vägledande mer. Den där är mer svar. Jag ser fram emot att det blir en förändring här i varje fall. Det tycker jag är positivt. Vi måste ha en förändring, annars kan vi hänga oss lika gärna. Och det har jag ingen lust med. Nej, det är dumt. Det är dumt. Kommer vi att se den här förändringen inom en nära framtid? Närmsta 2 åren? Ja, det kommer vi nog faktiskt få göra.
hon står ju för rätt, alltså advokat, den typen av rätt. Och han har ju verkligen... Han bör jag säga till om. Ja, han har starka tankar, starka åsikter och tyngd var ordet jag var ute efter. Och avslutande frågan här, blir det en bra helg? Ja, det är frågan om det blir. Den blir full av woo. Alltså, det blir en jättebra helg. Ja. Jag undrar om det inte är Aslan som sitter där framför drottningen. Lille gubben. Ja, men lite så här är det. Blommorna börjar komma nu. Ja, det gör Katterna är ute och springer. Ja, det är den alldeles för mycket. Och jag vill ut på altanen och sätta mig i solen. Fast den har något imorgon ser det ut som nu. Ja, det kändes väl jättebra. Det blir bra. Det blir bra. Vi tar paus nästa vecka. Det gör vi. Ja, vi behöver Vi det. hoppas att det blir sol och Ja, allting. och bara roliga saker ska det hända. Så vi behöver inte rapportera om något nästa vecka. Vi behöver inte rapportera något krig för det här. Det är bara krig och elände. Hörrni, sköt om er. Tack så hemskt mycket för alla goda, glada kommentarer. Och så ses vi om 14 dagar då förhoppningsvis. Okej. Hej hopp! Tranquilidade são as